Det blev en hetsk debatt i Europaparlamentet när Ylva Johanssons förslag om massövervakning av krypterad kommunikation debatterades. Elias Norgren, chefredaktör på nyhetsbyrån.org. Jag tänker, kan du börja med att förklara för våra tittare, vad är chatkontroll och vad är det som gör att det blir så känsligt debattämne kring det här? Ja, chat-control, eller chat-control 2.0 som det brukar kallas i vissa kretsar, är ju det är ett nytt direktiv eller en ny lag som EU håller på att ta fram. Och det är då en vidareutveckling av ett tidigare frivilligt system som EU hade på plats där man kunde få sociala mediejättar att rapportera in innehåll till myndigheter som kunde misstänkas innehålla barnpornografi. Och det är ju så här som chat-control 2.0 har marknadsförts av EU-kommissionen och av Ylva Johansson, alltså som ett medel att komma åt barnpornografi på internet. Nu finns det väldigt många kritiker av det här systemet. Typ hela svenska samhället har egentligen enats på ganska många sätt i att totalt såga chat-control 2.0. Man menar ju att det inskränker ju individers rättigheter till integritet online. Att myndigheter kommer kunna läsa alla människors privata meddelanden som skickas på internet och via telefon och så vidare, om det här förslaget blir verklighet, då i jakt på barnpornografi. Men hur funkar det i dagsläget? För du nämnde att det finns ett frivilligt system i dagsläget. Hur kommer det sig att man inte fortsätter med det här frivilliga systemet bara, utan att man nu ska lagstifta om en övervakning av alla medborgares kommunikation i jakten på barnporr? Ja, men det är väl någonstans ambitionen bara att det ska bli effektivare. För det här systemet som var frivilligt, det går ju ut om några månader, om jag minns rätt. Det kanske redan har gått ut rent av. Och det här är ju då, Ylva Johansson har ju nu lett arbetet med att ta fram en ny mall liksom, som det här arbetet ska fortsätta drivas utifrån. Och det är vad chat-control 2.0 är. Och då finns det ingen frivillighet längre, utan det blir obligatoriskt för alla internetföretag att skicka all information som skickas mellan deras användare till europeiska myndigheter. Och hur har reaktionerna varit? Vi vet ju, jag tänker i Europaparlamentet, hur har svenska partier ställt sig till det här? Ylva Johansson själv som är kommissionär som hanterar det här är ju tidigare socialdemokratisk politiker. Hur har partierna ställt sig till det här? Ja, det är ju ganska sällsynt brist på polarisering i den här frågan faktiskt. För Socialdemokraterna, Ylva Johanssons parti, är det enda partiet som fortsätter stödja chat-control så som det ser ut just nu. Alla andra partier har vid det här laget aviserat motstånd till det. Sverigedemokraterna är mycket, mycket kritiska, även så Liberalerna och också Moderaterna. Så det är ett ganska kärvt läge som de här förespråkarna av det här nya systemet har i Europaparlamentet. När det kommer till regeringar så finns det däremot lite större frågetecken. Jag tror att svenska regeringen ställer sig fortfarande ganska mycket bakom det här förslaget. Det finns andra regeringar utöver Europa som också formellt står bakom det här. Men just i Europaparlamentet så är det väldigt många ledamöter och i stort sett de flesta partier som är väldigt, väldigt kritiska till Ylva Johanssons planer. Men när det kommer då till jakten på barnporr och faktiskt stoppa distributionen av barnpornografi, behöver man inte tänka nytt då i det här digitala samhället vi lever i för att kunna stoppa distributionen av barnpornografi? Ja, många kritiker menar ju att det här systemet stoppar ju egentligen inte alls barnpornografi. För det är som med den mesta brottslighet. Om du klankar ner på det offentliga på det här sättet, då kommer brottsligheten att flytta sig till mörkare arenor så att säga. Det så kallade dark web. Det är där den mesta sådana grova barnpornografin förekommer på internet. Och det här systemet kommer ju inte åt det här hörnet av internet så att säga. Utan det här kommer ju gå ut över alla vanliga människor som använder vanliga sociala medier och telefoner helt enkelt. Och avslutningsvis, hur ser det ut då om det är så här pass stor kritik för det här med Europaparlamentet och sen visst att några regeringar runt om Europa verkar stödja det här förslaget? Hur ser framtiden ut för chatkontroll? Har man själv orolig över den enskilda integriteten? Ja, alltså det har ju förhalats ganska mycket det här. Det fanns ju förhoppningar från kommissionens sida, vad jag har förstått, att man skulle få ut att chatkontroll 2.0 skulle vara helt klart vid jul. Nu siktar man väl snarare på att försöka få ut det komplett till före EU-valet som är i juni nästa år. Det återstår att se ifall man kommer lyckas med det. För nu finns ju en väldigt livlig debatt om det här i Sverige. Liksom. Alltså, det känns som en ganska ovanlig situation att alla partier sluter upp bakom den här väldigt EU-kritiska linjen ändå. Så jag tror att den här debatten kommer kunna hållas levande. Förhoppningsvis fram till EU-valet. Den kanske till och med eskalerar i och med EU-valet. Så jag tror att det kan bli väldigt svårt för dem att få igenom det här.
2009 kom ju då partiet Piratpartiet in i Europaparlamentet eftersom det blev ju en integritetsdebatt om FRA-lagen. Tror du att vi kommer kunna se liknande mönster till den här EU-valrörelsen, att integritetsfrågor faktiskt blir en dominerande valfråga? Ja, det här är ju den EU-frågan som engagerar allra flest partier faktiskt, har ändå visat sig. De flesta andra EU-frågor, de anses ju nästan vara lösta. Alltså migrationsfrågan till exempel, anser man ju liksom att det är passé nu. Vi har redan nått en lösning på europeisk nivå. Det är bara Sverigedemokraterna som bråkar där. Det här är ju definitivt någonting som har potential, tror jag, i en EU-valrörelse att bli väldigt starkt sprängstoff. Så det blir väldigt spännande att se vad som kommer hända här.